Var är vår pianotekniker? Vi ska ju in med flygen. Nu kör det ihop så här. Jag får ta den själv. Skjut på, Micke. Kom igen, vi ska in med den. Ja, kära publik. Ibland kör det ihop sig. Då går det inte att titta i arbetsbeskrivningen, utan man måste lösa problemen. Och det gäller att lösa dem så snabbt som möjligt. Se till att man eliminerar problemen. Och särskilt viktigt är det när livet går fort. När det är så där hysteriskt snabbt så att man nästan inte hinner med. Det är samma princip egentligen när det gäller problemlösning som när man ska ta död på en mygga som har kommit in i sovrummet när man ska sova en sen kväll. Det handlar om tre saker. Det handlar om att positionera, fokusera och eliminera. Thank you.